love you. Lukas, ta han. Vi ska ta en rolig bild, jävel, alltså. Nu sitter jag på en konus. Grejen är, vi har en hyrbil, en minibussar ish, som är manuell. Och jag har inte kört manuell bil sedan uppkörningen. Och det var över ett år sedan. Kopplingen längs vänster, härligt nu. Ja. Nu flyger vi bort. Du dödar bilen. Här finns det kylig dricka i alla fall som tur. Dyrt. Vi kör bara så här. Tjena! Jag är jätteledsen, men jag har värmeproblem så jag kan inte ha på mig kläder. Det är helt sinnessjukt. Ah, nej, nej. Finns det blick på den andra? Nej, tyvärr. Har du kort på det? Nej. Är det någon som har Swish här inne? Nej, jag har bara Apple Pay. Ursäkta? Har du kort på dig? Ja. Jag har bara Apple Pay. Är det okej om jag swishar dig för denna och så blippar det? Vad kostar den? 28. Du, då får du 35 kronor av mig. Fan, det går profit på det här. Går plus på att gå in på hit. Det är inte varje dag. Jävlar, en kall jävel. Jag skojar inte när jag säger att det är 40 grader här inte alltså. Jag vet inte vart vi är. Men vi är ute i vildmarken i alla fall. Det är en sak som är jävligt säker. Vi är i Timrå. Eller nej, vänta. Vad heter stället vi var i? Kovland. Jag vet inte. Någonting heter det. Vi stannar och pissar i en buske. Solen gassar som bara den. Och vi är lite utanför Timrå vi är. Vi gottar oss rejält. Det är ett jävla soldäck här uppe. Alltså. Det är helt otroligt. Det är en jävla flug. Jävla. Ja, stäng dörren innan ni kommer in igen. Ja, stäng. Det är massa jävla Vladimirs här inne. Fy fan, Vladimir. Vladimirs. En Vladimir är en typ av kryp och det kan vara allt möjligt. Getingar som bin, som bävrar och som där. Du är en Vladimir. Mm. Det där var äckligt alltså. Här är vårt rum. Nej, ni hade redan omstallat just nu. Du driver mitt fucking liv. Vi går in i det sen. Lägg dörren här. Hallå, nej, då. Vad ska ni göra? Nej. Ni lägger er fan inte i en säng. Nej, bete er, gå ut. Oh, badkar, får jag kacka där eller? Nej, men gå ut, jag vill sova. Okej, så vi väntar på vårt rum. Det skulle vara klart för typ en timme sen. Men de håller fortfarande på Sädre, vi har två rum. Och det glömde vi att filma. Vi checkar in på hotellet där, vi skulle ta hissen upp till tredje våningen. På andra våningen, ja, när det kommit lite över andra våningen så bara boom, hissen bara gick sönder. Och så stannade den, så fick vi kliva ut med sånt här jävla kliv. För att komma ner. Alltså fett läskigt, jag har aldrig varit med om en hiss som har pajat sig innan, så det var fan vidrigt. Så vi gör Östersund, det här är då dagen efter pressgården, övernattningen i spökhuset och så vidare. Vi sov ju inte jättemycket natt, det var typ bara några timmar. Så vi tänker att vi ska slagga lite nu, ta lite powernap. Sen ska det bli typ 32 grader varmt idag, så vi tänkte dra ut sen och hitta på något kul i playan. Eller? Träffa lite polare. Planen här nu är att vi tänker använda utav... Planen är det vi ska göra här nu, det är att vi tänker försöka... Vi har ingen mikro. Jo, men det är mikro. Det planen här nu är att vi ska försöka använda oss av influencer-tänk. Alltså som så här, stora namn såhär, Bianca Ingrosso och de där. Att vi ska försöka få gratis någonting här från den här jävla kiosken här. Med en insta-shoutout. Tjena! Tänkte kolla en liten grej. Du jobbar här och sådär. Du gör en grej här, du knegar liksom. Vi har inga pengar. Så vi tänkte kika om det finns det möjlighet att så här, kunna få någonting för en insta-shoutout. Får jag en insta-shoutout? Ja, du kan få det personligen också nu. Är du sugen på en insta-shoutout? Ja, men jag är också ganska lugn. Ja, det är så. Men alltså, jag tänker så här, för att vara schysst. Liksom. Vi kan få glass ändå. Nej. Inte? Ni har ju. Ja, men en liten glass. Så här kan man inte göra i Stockholm, kan jag? Eller Göteborg. Okay. Så jag får den här nu. Nej. Tack så mycket. Jävlar snällt. Tack som fan. Det där är så billigt. Vi träffar en snubbe på stan som säger att han kan hila folk. Om de har ont någonstans. Är du en sån här wizard liksom? Så har vi han. Nej, det är inte här. Absolut ingen wizard. Det är bara en helare liksom. Så om du håller den. Nej. Jo, vänta. Okej, du. Ja, men det känns ju typ bättre. Du har ont i din... Äta. Du har ont i din kack. Han har jätteont i sina händer. Handleden. Vad är det här? Nej, det här var typ... Vad är det här för magi? Nej. Vad är det här för soft magi? Nej, seriöst. Det här är typ det är lätt. När ni dör, kommer ni komma till himlen eller helvete? Det vet vi inte. Vi brukar ju skämta om att vi har en expressbiljett till...
helvetet liksom. Jag tror han är en rätt bra person. Eller alltså en, ja, men jag är goda gärningar och jag är en snäll själv. Jag tror att jag förtjänar en plats uppe. Alla är så jävla trevliga i den här staden. Det är helt sjukt. Först kommer några grabbar och gav mig den här. Och sen nu kommer grabbarna här och ger mig en Blood Orange. Konungen. Det är jag. Oliver. Oliver. Och Liam. Och Liam. Shout out till mig, kungar. 3, 2, 1 och... Skål. Skål har vi. Skål. Snyggt. Snyggt. Jag sa precis att alla är så jävla schyssta i den här salen. Sånt här skulle inte hända om jag är hemma i Stockholm liksom. Vad gott. Bassburgers. Och vi väntar på mat i 50 vändningar. Det, sånt här händer ju inte på back. Där har de en bra kvalitet på burgarna. Det tar snabbt. Vad har vi för burgare? En dubbel lule. Det där burgaren är fan jävla bra. Den är jävla bra. Morran! Hej Linus. Nu är det utcheckning. Nu är det utcheckning. Yeah, all right. Vi är i Sundsvall nu. Ja, men vi tänkte typ ta en glass här, kinga lite. Vi träffar fan några konungar här. Bra det. Det är fint, det är fint. Vad är namnen? Karl. Karl. Wilmer. Och Wilmer. Yes. Konungar. Ja. Fy fan vad vi... Jag trodde skiten skulle rasa. Oj, jävlar vad du har i hardcore. Vilka jävla hardcore dieter. Är det på däck? Det där är kul. Bulk. Det är bulk. Men det är linbulk, eller? Det är det. Fan, vad, kolla. Sitter och käkar kyckling och ris här mitt på... Jag ska spara i armbryt. Nej, är det så? Hur gammal är du? Gissa. Du ser ju gammal ut fast det är någon sån här surprise. Ja, du är 17. Nyss fyller 16, 04. Åh, oh, ja, 04. Alltså, jag blir förvånad på såna här åldrar och grejer varenda dag alltså. Det är nytt skit varje dag. Glass, är det där och där? Fast det där ser det mer nice ut. Vet ni vilket som är mest nice? Alltså, båda är ganska trash. Jaha, okej. Okay. Jag känner utan tisch. Okay, utan tisch? Ja, det är klart. Okay. Börjar vi med höger eller vänster? Vi kör bara höger, bro. Jag är sämst, men jag kan inte köra med vänster. Nej, vi måste köra vänster också. Är du vänster? Ja, det är. Ja, men vi börjar med höger då. Nej. Ja. Klara. Färdiga. Kör. Ta. Oh, ta. Han är bättre med. Jag hann ju kolla på YouTube-videos som han gör. För jag, men jag märkte att du körde den här. Här kör den här. Direkt den där på mig. Ja. Det var den du gjorde och då är jag är låst. Ja. Och då är det bara att trycka ner mig. Det är det jag, för att jag ska få upp den här, det är skitsvårt. Ja, en vänster. Vi måste köra vänster. Okej, nu kommer... Nu går mitt bicep bäst av er. Ja, kör. Ah! Ja, det har varit en trevlig... Jogubb, lakris och blåbär. Ja, Kasper, du betalar på mig va? Ja. Ja, det gör det för mig, men jag ligger ute med så fucking mycket pengar nu, det är helt sjukt alltså. De använder mig som jävla sugar där. 250 kommer alla bara nu. Köper en glass och nöt, eller? Ja. Jävla pengar alltså. Ja, då kör vi då. Jag kommer flexa i 5 sekunder bara. 3, 2, 1. Ja, den där är mäktig. Satan vad bred du är, what the fuck? Jag är mini här och de är ju fan yngre än mig. Du är ju större i verkligheten. Du tycker det? Ja, det tycker jag. Tack, alltså, tack. Är... Vi ska ta en rolig bild, jävel, så nu sitter jag på en konungs... Rigg här, lägg dubbel, ja, lägg dubbel. Ja, en dubbel. Wow, hoppar vi ner snyggt. Ja, vi löste det. Det som händer nu är att vi ska åka hem från Sundsvall till Stockholm. Vi stannar där, försöker lite glass i typ bara en snabbis, sträcker lite på benen. Nu har vi ungefär 4 timmar hem till Stockholm. Grejen är, vi har en hyrbil, en minibuss här ish, som är manuell. Och jag har inte kört manuell bil sedan uppkörningen. Och det var över ett år sedan jag tog det. Så jag har ju manuellt körkort. Vi får se hur det går med dragläget och allt möjligt. Jag har ingen aning. Tjena boys, nu är det jag som kör den här bilen. Jäveln, hela vägen till Stockholm. Inget jävla klagande nu. Vi kommer inte komma fram. Nu ska vi åka till BAP och käka lite burgare, tänker jag. Vi har ett bord bokat 21.00. Och glöm inte att följa Sampe2 på Instagram här. Som vi ser här så har inte funkat tydligen inte mitt nät på Instagram. Men det finns ett inlägg här som vi inte vet vad det handlar om. Men det är ett inlägg av Veto. En helt ärlig fråga nu. Är kopplingen den där? Kopplingen är längst till vänster. Kopplingen är längst till vänster, ja. Ärligt nu. Ja! Och det var ett körkort, det är sjukast jag hört! Håller du i kopplingen eller håller du i bromsen för att starta? Håller i kopplingen. Ja, vad händer inget? Du har haft ett körkort i ett år. Vad händer inget? Fucking god, du ska köra bilen. Hur startar man då? Vrid. Dra tillbaka den hela vägen. Är ni säkra då, boys? Nej, jag är skiträdd. Nej, alltså, du vet, du är inne i stan och du kommer köra in i någonting. Du har inte lagt ur backen, du måste lägga i ettan. Det är ettan nu. Alltså, nej. Boys. Det känns som att det kör. Vad gör du? Alltså, vad händer? Om han hade stått i en backa där vi hade varit GGVP med bilarna. Tjena nu. Oh, boys, jag har inte kört det. Nej, mannen, du får säga exakt hur du... Va? Nu kör jag mot enkelriktat. Jag får inte köra, va? Du kör mot enkelriktat. Ja, då backar vi. Han kör bil för första gången. Eller nej, han har haft ett automatkort.
Ja. Nej, han har mannen. Nej. Ja. Men han har kört automatet ett år nu och det är första gången. Ja, men det ser bra ut. Så jag tror fan att vi kommer att dö. Vi kommer att lära. Ja, det tror jag med. Bra framme. Bra. Yeah. That's. Ja, exakt kollar ni. Nu flyger vi bort. Hej, lugn nu för fan. Det finns blinkers igång. Jo, jag svär. Nu då. Jag vill ha övergångs. Jag vet att det är ett jävla övergångs. Oj. Du dödar bilen. Nej. Jo. Nu då. Bilen är av. Oj, den startar. Är ni igång? Är ni igång? Vad fan? Vi tar det nu! Nu är vi fucking live! Övergångsstället! Bro, du hämtar köven och så sitter i rullstol! Nej, du gör inte alls! Oj. Ja, men jag är en konung sådär lite lätt. Okej, nu verkar vi vara ute på lite lugnare vägar. Så nu är det nog lugnt. Vi syns, vi ska... Bapp, Burger Stampas Rami, dit ska vi. Men det gick ändå helt okej, boy. Så illa var det väl inte? Jag ska vara helt ärlig, jag blev fan förvånad hur dåligt gick. Du har haft kökort ett år, mannen. Han tog manuellt kort, men tror fan att han inte kan köra manuell bil. Bilen flög som en jävla rollercoaster alltså. Yeah! Och jävlar, vi är framme i Stockholm. Och vi överlevde. Och vi överlevde. Men det var fan på håret. Alltså, kan vi berätta lite? Alltså, jag tror Theo och Alex filmade på Snapchat när vi kom med bilen utanför Bappa nu. Ja, fy fan alltså. Där, ni får se det klippet där inne. Ja, det var hemma. Och jag körde manuellt hela vägen hit. Och det var så knas. Jag fick stress alltså. Folk satt ut och käka och vi bara kommer. Ja, i alla fall, nu ska vi in och käka på Bapp och Moa Konung. Tjena! Käket har rullat in. Vi kör en custom made burger. Det är två burgare idag. Igen blir det faktiskt burgare idag. Men idag kör vi en koriander, jalapeno och grejer där. En koriander dip. Och sen har vi en till där. Dubbelost, lite bacon och lite plingplong och... Bappsås. Nu, Bapps. Tack som fan. Nu kör vi. Lyssna nu, jag vill inte kasta skit på hamburgerstranger, men det här är så jävla mycket bättre än Bassett Burgers. Och det säger jag från mitt hjärta. Men nu är vi tillbaka till Stockholm, vi käkar och vi mår bra. Gå på er. Jag blev lite halvsugen när jag ser 5,2 stå här, men sen ser jag alla godigheter. Och sen såg jag Nocco Caribbean, gamla burken. Eller nu kanske är den här burken i allt det nu, jag vet inte riktigt. Det blev en sån i alla fall. Okej, så vi ska då till Daniel Gahr nu och hämta min fyrhjuling som har varit där på lite besök i typ en månad. Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Ja, det var en jävla lång resa det tog. Perfekt. Så ja. Du går fan på parkour din jävel. Det gör jag. All right, det är dags för lite chat och jag har fått fett mycket frågor sen jag gjorde klart min diet. Vad är det som låter? Nu håller du käften här, fattar du det? Jag har fått fett mycket frågor efter jag gjorde min diet i 60 dagar, hur jag käkade och så vidare, vad jag käkade. Och nu är det dags för lunch och jag tänkte visa hur diet lunch såg ut för mig ungefär när jag gick på def. Nu går jag inte på def, men jag försöker ändå hålla det cleant. Alltså med käket, vissa dagar så är det lite grisigare. Det kan bli burgare och så vidare. Men jag försöker ändå hålla en ganska clean kost mestadels av dagarna. Så, vi ska göra rökt skinka med lite pasta. Och ja, du kan få käka pasta när du går på en diet. Det är helt okej. Tja. Vi har lite käk till alla. Vad blir det för godis då? Oj. Det är en klassiker. Det är en klassiker det här. Vi skippar den här pastan här. Vi kör snabb makaron helt enkelt. 7-8 minuter att koka. Okej, så nu ska jag visa hur jag gör. Mycket folk det vart här nu. Vi kan börja med att koka vattnet innan. För det kommer ta lite tid innan den drar igång och kokar och så vidare. Så vi drar igång den. Sen kan vi väga allt och så vidare. Så fyller vatten med den här. Ganska mycket ändå. Fyller inte för lite. Då blir det knas. Heller för mycket för lite. Vi placerar den på den lilla där. Så, skitbra. På med den. På med högsta. Nian där. Sådär ja. Så den här snutten här är i samarbete med Lifesum. Och jag använder Lifesum varje dag under min diet. Och jag gör den faktiskt fortfarande nu när jag inte ens går på diet. Den är sjukt bra om du vill gå upp i vikt eller gå ner i vikt. Eller bara liksom käka mer hälsosamt och kolla vad du käkar liksom. Hålla koll på kalorivärden, fetter, proteinintag. Och jag blir lika förvånad varje gång jag använder appen när jag kollar grejer vad grejer innehåller. Man tror att man har bra koll. Men en munk innehåller sådär mycket kalorier. Men nej, det var tydligen mycket mer eller mycket mindre. De har ju en scannerversion här. Så när man kommer in på appen. Så nu trycker jag liksom på lunch där. Vi trycker på streckkod. Och så är streckkoden här under. Då skannar vi där. Så, och då ser vi att 100 gram av den här är 360 kalorier. Det finns pasta som innehåller lite mindre kalorier per 100 gram och så vidare och så vidare. Men jag tänker att till mig idag så kommer jag köra 100 gram pasta. Jag brukade köra 80 gram till mina luncher när jag kör min diet, men skitsamma. Så nu har vi vågen här, vi trycker en gång. Så först lägger man till tallriken där. Och nu står det att, nu väger ju den här
och blir 592, då trycker du på zero. Så nu är det nollställd. Så alltid när jag lagt upp på Instastories, folk bara, men Samuel, tallriken väger ju jättemycket också. Man bara, men man nollar den. Och nu så ska vi helt enkelt, nu kör vi på här tills det blir 100 gram. 103 gram pasta är det här. Det är inte jättemycket, men det blir mycket mer när man kokar upp det och det sväller upp och så vidare. Så det här kommer jag köra på idag. Och sen så kommer vi köra på rökt skinka som jag nämnde innan. Jättegott och jättekalorisnålt. Och lägg in den där väl. Och så skannar vi den här jäveln. Okej, okay, så det är 100 kalorier per 100 gram. Och det är 21 gram protein. Skitbra. Jag tänker att vi kan köra, om vi har 360 kalorier där plus 100 kalorier, då är vi uppe i 460 kalorier. Vi kan landa lite över, jag skulle säga lite över 500 på den här måltiden. Så jag trycker i 150 gram. 150 gram skinka kör vi. Så det blir 31,5 gram protein. Och så trycker vi på väl. Skitbra. Och hur mäter vi det? Jo, vi gör samma sak här också. Kör den här raskan. Och nu ska jag faktiskt vara helt ärlig. Vissa säger att man ska väga liksom kött och skinka och sådär efter man har stekt klart det. Vissa säger att man ska göra det rått. Alltså, eller rått, ja, men som det är nu. Ska jag vara helt ärlig så vet jag faktiskt inte riktigt. För när jag söper det så säger folk olika. Jättekonstigt. Men i alla fall, nu kör vi 150 gram skinka här. Rökt skinka. Okej, sådär. 149. Så det här är ändå liksom relativt mycket skulle jag vilja säga. Så vi kör de här två grejerna. Vad kommer jag köra för sås till det här? Jo, en favorit i repris. Vi kör tacosåsen, salsan, medium är stark. Perfekt. Vi kan kolla kalorivärdet på det här. Den här brukar inte jag räkna med när jag häller på. Men om vi skannar den här rackaren så ser vi att den är på, hela är på 500 gram va? Nej, 800 gram. Så vi säger att man tar till en måltid 80 gram typ, 80 gram sås. Det är liksom 26 kalorier. Kör man 100 gram, ja det är 32 kalorier. Och så här 32 kalorier, jag personligen tycker inte ens det är värt att räkna de kalorierna. Så det här brukar jag inte ens räkna med. Men om vi ska räkna den, vi trycker in 100 gram salsa. Då har vi en lunch på 542 kalorier, 44 gram protein. Exakt så här såg typ mina luncher ut. Ibland kunde det vara tonfisk istället för rökta skinka. Och ibland kunde det vara ris istället för makaronerna. Så här har vi lunch, så då har vi en klapp. Så får ni se när det är klart hur det ser ut. Tjo! All right, nu är det klart. Nu flyger vi härifrån. Passan är redo. Kommer vi här och så lägger vi det igen här. Någonting i den silen, så flög det lite utanför. Men det är sånt som händer, damer här. Det är sånt vi får leva med här. Ska vi se, skinkan är klar. Och det här är inte till mig alltihopa. Nu gjorde jag mer pasta och mer skinka. För att grabbarna ska också ha käk. Men nu får jag freestyla lite i huvudet. Exakt hur mycket jag ska lägga upp så det ska bli 100 gram och så vidare. Efter många veckors erfarenhet så tror jag att jag nog kan sätta det här rätt bra. Nu kommer någon säkert säga att jag är fel och jag har tagit för mycket. Men jag skulle säga typ någonstans där. Någonstans här, typ 100 gram skulle jag säga. Så kör vi. Det här kan bli lite svårare kan jag tänka mig. Jag körde ner ett helt paket där, hela i 500 gram. Så grejen är så här, om jag kunde gjort mat till bara mig. Alltså det jag skulle ha, 150 gram skinka, 100 gram pasta. Men det skulle bli onödigt för nu ska ändå Theo, Alex och Daniel bakom kameran också ha käk. Så de vill också ha den här maten. Så då tänker jag, då kan vi ha lika gärna allt samtidigt. Så det är därför det blev lite som det blev här nu. Men någonting i den här stilen är en måltid. Och sen ska vi hämta the final touch. Bara för skojs skull så tänker jag att vi kollar nu hur mycket sån här vi kommer hälla i. Så det vi då gör nu är att vi ställer tallriken här. Skitbra. Trycker vi på zero. Då har vi 30 gram. 20 typ. 70, ja 70 gram. Och det är inte det jag kommer att köra. Jag kommer inte köra mer. Och här har vi liksom, vad var 70 gram? Vad var det? Typ 15 kalorier typ. Så det är så här, damer och herrar. Här har vi en måltid på, nu ska vi se kalorierna som vi har i Lifesum på 542 kalorier. Skitbra, och det står alla näringsvärden här i, vad allt innehåller. 44 gram protein och lite och så vidare. Mättat fett och omättat fett och sådär. Så det är jättebra att hålla koll på. Jag kommer lämna en länk till Lifesum i beskrivningen på den här videon. Det kommer finnas en premiumlänk så du får 30% rabatt om du köper premium. Och jag tror det är typ så här 28 kronor i månaden, vilket är typ ingenting. Premium är riktigt bra. Sen finns också en gratis version till dig som inte vill betala de pengarna. Men här har vi måltiden och självklart ska vi dra ett smaktest. Så här ser det ut. Och det jag vill lära er, damer och herrar, det är att det behöver inte vara så tråkigt och äckligt och jobbigt och allt vad det är att gå på en diet. Det är liksom, det är ändå clean mat. Man håller sig ren och konung. Nu kör vi. Skål. Alltså, det här. Jag har inget problem med att käka det här nu efter jag gått på diet heller. Kanske det är lite större portioner här bara. Det är samma som min frukost. Jag kör min havregrynsgröt, kasinpulver, ibland havregrynsgröt och ägg. Folk frågar varför jag fortfarande käkar typ samma mat efter min diet nu. Och det är för att jag tycker det är god mat. Jag tycker inte det är något problem. Så skål på er. Nu ska jag käka vidare. Bygger lite bicep. Let's go.
Det har varit ett jävla liv att jag kör cross utan hjälm, eller ja, fridden utan hjälm. Så idag, nu glider moppehjälmen fram, skärmen är borta. Så där. Nu slipper vi de kommentarerna. Nej just det, vänta lite. Nu slipper vi de kommentarerna, nu är det spänt, okej. Världens största tratt, vi måste tanka för gelén, nu kör vi. Nu kommer jag få så mycket bänne på mig. Jajamän, jag försöker vara försiktig. Jag har ju hålvana liksom. Ja, då har det va. Down last night when I saw you. Had too much to drink, but I still called you. Said I loved you back then, it was all true. I can promise you. Det är en väg här i området som jag aldrig har undersökt tidigare. Så jag tänker att jag har bott i området i typ 6 år. Så vi ska undersöka lite grusvägar. Så vi ska in här nu. Vi har åkt i typ såhär, fett långt, jag har aldrig varit här innan. Och jag vet inte, nu är vi vid återvändsgränden, kolla. 50-50. Jag vet inte, vi kan välja mellan höger eller vänster, vad säger vi? Vad säger du Alex? Vänster, jag är också vänster. Vi kör vänster då. Jag vet inte ens vart det här leder till, det här är intressant som fan alltså. Jag hade varit här. So, should I listen to my friends, they were right all along. Are you fucking with my head, I'm fucking with your friend. Ain't no fairy tale. Jag har aldrig någonsin varit där området, det är en väg. På väg ner till mig som man kan svänga in vänster på. En jättelång grusväg. Och det är den här vägen vi kör nu. Och den var ju hur lång som helst. Alltså den tog aldrig slut. Och jag vill se på kartan vart jag befinner mig någonstans nu. Så jag ger upp Snap Map. Och jävlar! Kolla vi här borta. Jag bor där. Vi åkte hela vägen hit. Okej, så det är här in vi ska in på en stig. För att sen komma till en större väg. Och den här stigen är jätteliten. Så vi stannade här. Och ska vi gå här då? Ja, det är här vi ska gå. Ja, vi kör. Jag vill bara kolla så att det inte... Okej, här ska vi in med fyrhjulingen. Det är det. Det lär gå tror jag. Men det är bara gräs, ja. Det är det. Lite offroad. Sen kommer vi komma in här. I regnskogen. Okej, och här. Här är vi ute sen. Det är faktiskt att skänker pengar till bra fonder och sånt. Vi måste panta mera. Vi måste panta mera. Vi måste panta mera.